Sådär, tjingelångan och välkomna till produktvideon för Amplify. Amplify är vår wet coat, alltså en produkt man använder när bilen är blöt och så duschar man på den och så får man fantastisk avrinning och ja, ett lackskydd i liksom samma procedur. Så att det här är mig vetligen världens första 100% biologiskt nedbrytbara produkt som är i det här segmentet då. Den är helt märkningsfri, det vill säga det står ingenting på baksidan. Den är självklart VOC-fri, alltså fri från lösningsmedel. Och som alla våra produkter så är den helt fri från högfluorerade ämnen, eller ja, PFAS som det kallas. Super enkel produkt att använda. Jäkla härlig prestanda, ger en fantastisk avrinning, men ja, framförallt är den ju bara så jäkla enkel att använda. Så vi har med oss en Z4 här bakom som vi har förberett så att det ligger lite kem på den nu så att vi är lite snabbare. Kan spola av den och sånt där, för det här kommer inte vara en tvättvideo utan vi ska snacka Amplify. Och egentligen så är ju det här måste nog vara, tror jag, typ en av de enklaste produkterna i hela vårt sortiment. Priset på den är 179 kronor för 500 ml. Den går att späda, så man kan späda den 1-9, 1-10 någonting, så att man får ut 5 liter ur den. Men jag brukar köra den ren, då får du ju mest power, sen får ni laborera lite själva. Supersimpel, går att använda både som en standalone produkt, alltså om man inte har något form av skydd, eller för att underhålla någon av våra andra skydd, alltså som Magnify Vax och Coating och även Refract, våran blåa då, den här keramiska quick-coaten. Ja, jag vet inte riktigt så mycket mer om man ska babbla om den, utan vi spolar av Z4 och så ska ni få se hur den fungerar. Ja, då har vi ju kemat bilen, spolat av allting och det är jäkligt noggrant, eller jäkligt noggrant, men det är rätt viktigt att ni verkligen kemar av bilen innan och schamponerar den och spolar den ordentligt så att ni har en ren yta. För att duschar man på den här bara rakt på, då kommer ni liksom kapsla in smuts och sådana grejer också. Men självklart, det får ni ju avgöra från fall till fall hur hårt man behöver gå på. Men som ni ser nu så har vi ju verkligen en nolla i avrinning. Och alltid när det är kanske så här första gången när man testar en produkt och sånt där, börja kanske med en panel eller någonting och så låter ni dra en liten stund och sen är det egentligen bara spola av. Känner man sig lite mer bekväm med produkten, då är det ju bara att duscha på hela bilen, glas och plast och allting sånt. Ska inte bli någon missfärgning eller någonting annat. Däremot så tycker jag kanske att ni kanske bör undvika våran Purify S+, eller annat shampoo som redan har typ en coating i. Det blir lite kaka på kaka. Självklart, späder man ut den och alltså det brukar fungera, men jag bara lägger en liten passus på det. Det kan bli lite för mycket av det goda liksom. Så i det här fallet har jag bara kört med våran vanliga Purify. Och ja, egentligen det är inte så mycket svårare än så att man bara duschar ut på bilen. Ni ser ju nästan på en gång att det bara, så fort den träffar ytan så börjar det pärla sig. Och jämförelsevis då med typ Refracten. Jag kommer länka video här under där jag pratar lite mer ingående mellan. Refracten, nu ska man normalt sett inte ta på lacken, men med den här så blir det liksom inte som så här gelish-aktigt, utan här är det ju som att vi bara duschar på vatten. Så att vi börjar med huven då och sen spolar vi av den och så visar jag hur det ser ut och sen så fortsätter vi med hela bilen. Yes, och avrinning när man visar den. Nu är det värsta långa raka huven. Och sen är det lite beroende på vad man har för munstycke och sådana grejer. Men lägg märke till nu när jag duschar hur det liksom först man ser det blir som jävla massa vatten och sen bara foff drar det iväg liksom. Vi kommer se det mer när vi drar det på sidan och sånt, att det mer kitar av. Och jag tror Kevin klipp in från när vi gjorde den här minibussen. Så där får ni verkligen känslan, för det är så raka linjer och där kommer ni se då att den här produkten jobbar liksom med mer en roll-off angle än en kontaktvinkel. Skulle vi köra nu bara med vanlig trädgårdsslang, ja då skulle det bli helt rent liksom. Och då ser ni ju här på huven hur allting bara drar ihop sig och så blir det som större sjok som liksom åker ner. Så att helt beroende på vad man har för munstyck och allting sånt.
Och här ser ni igen hur det bara liksom drar ihop sig och sen så bara rinner av. Och här ser ni det jag snackade om, att på de här raka ytorna så blir det liksom mer som att allt försvinner iväg. Så att självklart är det ju beroende på bil, munstycke, alla sådana där grejer. Men skulle vi jämföra den här då med refrakten så blir det mycket mer så här raka pärlor ner. På den här, ja precis som ni såg på huven, den måste ju sätta sig en liten stund också. Men vi spolar en gång till så får ni försöka se det där i alla fall. Här ser ni också jävla urexempel på. Kolla, det är ju nästan liksom, jag ska inte säga att det är helt, det är klart att det är vatten kvar, men den kitar av det fantastiskt fint. Och nu, det här är ju bästa jag har att tillgå nu som bara är, men kolla här nu hur vattnet bara, det här är vad den gör, den kitar av allting. Kolla, det blir ju helt rent här liksom. Nu är det ju, det här är ju helt kast det här jävla munstycket. Så den trycker så jäkla ojämnt, så den pulserar ju. Men ni ser ju hur vattnet, kolla hur det bara rinner av. Och det här får ni också betänka från 0 avrinning till det här. Självklart, jag vet att refrakten och så där fungerar bra också, men det här är, det är en helt annan grej. Den gör det på ett annorlunda sätt och den är återigen 100% biologiskt nedbrytbar. Så det är därför jag är så jäkla nöjd och glad och stolt att vi kunna göra den här produkten också. Men nu när vi liksom har spolat av allting, det är viktigt att oavsett när ni kör wetcoat så tycker jag alltid man ska torka av sin bil med en duk. Har man den utspädd och brukar köra med så här lufttryck och man har något bra liksom en grund i botten, absolut, det är klart att det kan fungera. Men det här är ett tips för alla gånger ni använder wetcoat och framförallt även refrakten också. Torka av bilen efter, så är det, skulle det mot förmoda vara någon liten stans ni har glömt att spola av eller något sånt där. Och sen så självklart ska man försöka undvika att stå i solen och det ska inte vara varm huv och sådana där grejer. Så att egentligen så är det väl, jag vet inte, vi kanske kan köra någon mer sån här med den här då, så ni ser lite effekten. Sen torkar jag av bilen och så kör vi ett avslut. Sen det man känner nu när man torkar bilen, det blir ju verkligen så här superslick yta. Ja, som sagt, jag tycker, det får ni liksom avgöra lite själva, men jag tycker alltid när man kör wetcoat så se till att torka med en duk efter. Alltså visst, det är väl nice att blåsa av bilen och försöka ha så minimalt med grejer på, men skulle det vara någonting kvar så är det ju bättre att man får bort det liksom. Och lite som om ni har klickat på länken som är nedanför där jag står och flummar och snackar och försöker förklara skillnaden med våran refrakt då. Men det är en sån där produkt som när man har provat den så kommer man förstå vad fasen skillnaden är liksom. Det är, och hoppas att vi kan förmedla det på videon också då. Inte bara det här att det är men märkningsfri, vad fan, bara den grejen är ju så superball. Men prestandan är liksom, normalt sett brukar man annars allt som är lite så här eco-friendly och lite det är något fågel på flarran lite grejer, det brukar alltid vara det är sämre, det är mindre drag och sådana grejer. Det är ju det som är så nice med den här, det är ju inte det. Det här är ju verkligen framtiden liksom. Då är vi klara då, och ja, hur jäkla enkel är inte den här produkten att använda? Och ja, nu har jag tjatat om det i videon hela tiden och sånt där, men nu har ni redan hajat alla usparna på den. Ingen farmärkning är ju stora grejer tillsammans med det här att den är 100% biologiskt nedbrytbar. Men alltså de grejerna är bara en jävligt nice sidoeffekt, för prestandan i produkten är verkligen riktigt, riktigt nice. Och hoppas ni kommer gilla den. 179 kronor för en halv liter som går att späda hela vägen upp till 1-10. Laborera er fram själva. När ni använder den så kommer ni heller inte känna något det sticker i ögon och mun och näsa och sådana där grejer. Den luktar typ Fanta Exotic-ish. Det får ni väl hitta på själva vad det kan vara, men något åt det hållet i alla fall. Och ja, bara allmänt jäkligt trevlig produkt. Så att ja, är det några frågor och sånt så ställ dem under, så försöker vi svara på det. Och annars så syns vi i framtida videos då. Så att Amplify Wetcoat.
Yes, så där ett litet snabbt tillägg som jag kom på när vi ju redan hade spelat in allt och Kevin dragit hem. Alla wetcoats, försök att ta något steg tillbaka när ni använder dem. Ni ser ju på videon, då står jag ganska nära, men det är när vi filmar och sådär. Det går ju såklart jättebra också. Men vill man liksom få bättre spridning och liksom lite mer kontroller, kommer gå åt mindre produkt, så står ni lite längre ifrån. Så ta ett steg tillbaka, duscha ut och så ser ni ju direkt när det träffar ytan. Så att ja, vi avslutar med det. Ett snabbt litet tips. Stå lite längre ifrån, duscha lite utöver och så ser ni ju, men det är ju bara att laborera.